Det här är ett flytande laboratorium. Och den här gången ska ingenting få stoppa mig. Hon är på väg för att kidnappa tomten igen. Vi måste stoppa henne. Julen ska förstöras. Isarna smälta. Tänk att förstöra miljön ännu mer än vad vi människor redan gör. Men jag tänker icke låta dig lyckas. Här kommer kavalleriet. Skynda. Funkar det? Ja, det funkar. Ja! Det brinner av oss! Sandy! Vill du duscha för att vi brinner? Nej! Ah! Vad spännande det ska bli!